Ta upp baken. Ibland är det bra så här, en sån här brant backe. För att han ska känna, oj, de här andra är inte branta längre. Nej, precis. Ja. Nu ska du så njuta av... Hello. Hello. Smile. Ja, var nu kommer hela Bullerbyn. Jag tog knappt igen vägen. Hello, boss.
Fy fan vad kul det. Ja. Kom igen också. Jag ska bara titta om han hamnar. Nej, han kommer inte ramla. Han hamnar aldrig. Ja, åk väl. Magi. Hallå. Okej. Okej. Vad sa du? Man kommer bara förbi dem och då. Ja. Nej, helt magiskt. Nej, det är ju magiskt. Visst är det. Det här tycker jag är, det här är ju roligare än det är jävla knubbelbacken då. Ja, men det är ju det oftast ner. Ja. Det här är, nu förstår du varför vi tjatar om hur jävla underbart det är. Ja. Bara sitta där uppe, ta en öl, ta en pizza, bara njuta. Precis. Det är livet. Ja, vi släpper förbi den här så. Mamma för. Här så syns vi. Här får vi ta fart där i sista biten. Mamma, kör! Nej, inte det. Det är borta. Vi ska upp där. Där uppe är väl till sig. Nej, det är inte till sig. Där borta är till sig. Okej.
Vad bra. Snyggt. Det var ju trevligt. Alla, alla, jalla, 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 pilo. Ja. Jag lägger och låter dem åka. Så vackert och gott det. Mysig. Det var en glidare i alla fall. En glidare. En glidare. En glidare. Ja.
Thank you.
Yay! Ser du mamma där nere? Thank you.
Gick det bra? Så klart han skulle göra så. Han stod still. Han stod still nästan. Jag gjorde som du gjorde med skidorna. Så de åkte isär. Tappar lite koncentration och slappnar av. Nej, jag slappnar inte av.